Simon Johansson, och hur jag har hamnat här, det är för mig en stor gåta. Förra året så var jag här, då satt jag nere i hörnet där och så frågade Colin Dai som var talare då hur många som kom från olika delar, och så frågade han Sverige också. Jag tror jag var nästan den enda som räckte upp handen. Men i år har det varit lite fler från Sverige här, både Jonas och Frank och träffa några andra också. Men det är kul att vara här i alla fall, och jag får tacka så mycket för att jag får komma hit. Vara här i Mumindalen. Det är lite roligt. Alla liksom märker att man är från Sverige när man är här, eftersom man inte pratar som man gör normalt här. Medan jag går omkring och tycker att jag är väl den enda som pratar normal svenska här. Men så där är det. Det var lite kul det Julia, vart hon nu är, sa där, att hon inte skulle stjäla min predikan. Det har jag varit med om en gång faktiskt på Filippinerna. Och det var Jakob West, som ni vet vem det är, som stal den. Vi skulle förbereda varsin 15 minuters predikan innan vi skulle fara från ett ställe. Och vi hade på olika håll förberett exakt samma sak i stort sett. Inte prata med varandra. Så när han gick upp och började prata om Gideon och allt som han sa, så tänkte jag nej. Helige ande, hur kan du vara så dum med mig? Så ge mig samma budskap som han. Och det är faktiskt lite samma spår som jag har tänkt att ta, som Julia var inne på. Så det känns ju som att det kanske är något Gud vill säga. Matteus evangeliet, om ni har biblarna med er. Jag har ingen sån här PowerPoint, så ni får liksom hålla er vakna genom att slå i Bibeln. Matteus evangeliet kapitel 13. Det här är ett sammanhang som jag tror att de flesta av er har hört många gånger. Det är liknelsen om såningsmannen. Ni vet den här killen som är ute och sår, och så faller det först på vägkanten och fåglarna kommer och äter upp det, och så faller det på de steniga ställena och det är ingen rot, så att det vissnar bort så fort solen kommer, och så faller det bland tistlarna och tistlarna växer upp och kväver det, och så faller också ordet i god jord och det bär frukt. Nu ska inte jag ta hela den liknelsen, utan jag tänkte plocka ut två verser faktiskt som jag tror att Gud vill betona här idag. Jag ska säga ödmjukt att jag tror det, men jag är ganska övertygad. Och det är verserna 20 och 21. Det som såddes på stenig mark är den som hör ordet och genast tar emot det med glädje, men inte har någon rot. Han håller ut endast en tid, och möter han lidande eller förföljelse för ordets skull, så kommer han genast på fall. Jag tror att vi kristna, och nu ska jag vara liksom så ärlig jag bara kan, ofta är på det här sättet. Det går lite berg- och dalbana i våra kristna liv väldigt lätt. Och så länge det är glädje, så länge det är glatt och roligt att vara i kyrkan, så länge underhållningen är på topp, och så länge liksom det är party, då känner vi att ja, men nu är jag ju riktigt kristen. Nu är jag ju nära Jesus. Och nu är det liksom bra. Nu funkar allting. Och nu vill jag vara i kyrkan och engagera mig i allt möjligt. Men så fort det blir jobbigt, eller det blir lite tungt, och vi kanske kommer ut någon annanstans i skolan eller vad det är, och det blir lite så här förföljelser och lite svårigheter, så faller vi väldigt lätt bort. Vi håller inte ut. Och det kan vara så i kyrkan också. När det börjar bli lite mer radikalt, och när det börjar bli lite mer jobbigt, vad händer? Och det är för att, enligt det här bibelstället också, att vi har ingen uthållighet därför att vi inte har några rötter. Jag har sett det så många gånger, både i mitt eget liv och i de ungdomar som jag är med och jobbar med i Sundsvall. I Sundsvall, som vi säger, i Sverige. Att man är på läger, man är på konferenser, det händer grejer och alla är woho så här. Och så sen tar det 2 veckor, om det går bra, tänkte jag säga. Och så sen är man inne i sin gamla roll, man är inne i sitt liksom vanliga liv, och alla de där löften att nu ska jag be 2 timmar varje morgon, de liksom, man ber liksom inte ens en sekund, för man så här bara. Alltså, det är så lätt att det blir berg- och dalbana i våra kristna liv, därför att vi inte är ordentligt rotade. Det här temat här, rustad för den yttersta tiden. Jag skulle vilja säga att vara rustad för den yttersta tiden, det är att vara rustad för förföljelser och svårigheter som kristen. Det går inte
att leva. Och jag tror att vi är egentligen redan inne i den yttersta tiden. Och att det bara kommer bli mer och mer av, ja det är klart det blir mer och mer av den yttersta tiden, eftersom per definition går tiden framåt. Så, att, så är det ju, det kan jag ju säga. Amen. Men alltså, jag tror att vi är väldigt nära där. Och att vara rustad för den yttersta tiden, det är att vara rustad för att klara av som kristen svårigheter, svåra tider, förföljelse. Och Bibeln säger så här i 1 Johannes 3:13. Varför är ni förvånade över att världen hatar er? Många kristna är väldigt förvånade över att, men vad händer nu liksom? Men det är ganska självklart, det står i andra Timoteusbrevet också, 3:12 tror jag det är, att så kommer var och en som vill leva gudfruktigt i Kristus. Är det någon som vill leva gudfruktigt i Kristus? Då står det så här, så kommer var och en som vill leva gudfruktigt i Kristus att förföljas. Det visar sig ganska snart vem vi följer. Jesus blev förföljd och han säger att ni ska inte vara förvånade om ni också blir det när ni följer mig. Att vara rotad som kristen är jätteviktigt. En rot, vet ni, på en växt. Är det här riktiga växter? Ja, det är det. Vad trevligt. I våran kyrka har vi bara plastblommor. Jag är lite less på dem. Men en rot har flera funktioner. För det första så ska den ta upp näring och ge växten den näring som växten behöver för att kunna leva, för att kunna blomma och vara grön och fin och sådär. Det är den ena saken. Som kristna är det samma sak. Vi behöver vara rotade i Jesus för att få vår näring. Inte rotade i konferenser eller rotade i att det är bra lovsång eller rotade i kristna vänner, utan rotade i Jesus för att få vår andliga näring. En rot ger också stabilitet till en växt. Utan rot så skulle den liksom dunk så här. Det kan liksom inte stå upp där utan rot, utan den bara trillar ner. Det är stabilitet, och när det blåser och så där så står den kvar där. Och för det tredje, en rot bevarar livet i en växt när det kommer vinter och kalla tider. Visste ni det, varför bladen blir gula och röda på hösten? Det är därför att trädet tar in näringen som är i löven under sommaren, och så lagras det i rötterna. Och sen blir de gula för att näringen försvinner, och så faller de av. Men livet finns fortfarande kvar i roten, där inuti. Och sen när det blir bättre tider igen, när solen kommer fram, då kan det där livet komma fram och blomstra igen. Och det är precis samma sak med oss som kristna. När vi är rotade i Jesus så får vi för det första liv och näring från honom. Vi står stadigt, och när det kommer svåra tider så behöver vi inte tappa tron. Vi behöver inte tappa livet tillsammans med honom. I psalm 1 finns det ett fantastiskt, känner ni säkert till många av er, men jag vill bara läsa det. Alltså de här slimline-biblarna, man tänker liksom, nu ska jag ta ett kapitel och så hamnar man tre böcker bort. Så här står det i psalm 1. Salig, alltså lycklig, är den som inte följer de ogudaktigas råd och inte går på syndares väg eller sitter bland bespottare, utan har sin glädje i Herrens undervisning och begrundar hans ord dag och natt. Han är som ett träd planterat vid vattenbäckar, vilket bär sin frukt i rätt tid och vars blad inte vissnar. Allt han gör lyckas väl. Och sen står det, så är det inte med de ogudaktiga. De är som agnar som vinden för bort, alltså utan rot. Och jag skulle vilja säga två saker om det här med att vara rotad. Och det ena är att verkligen, som jag redan var inne på, att vara rotad i Jesus och ingenting annat. Och det andra är att vara rotad i hans ord. Det är lite liksom samma här som Julia har varit inne på. Ser du förresten vilket bibelord jag har på tröjan här? Det här var en idé som jag och Jakob fick på Filippinerna. Jag är inte med i någon konstig självmordssekt här nu som kommer spränga upp det hela det här huset snart. Utan det är Lukas 9:23 det syftar på. Jo, vad sa jag? Att vara rotad i Jesus. Alltså jag har märkt att vi kristna så ofta är rotade i det som är runt omkring Jesus. Ett exempel.
kristna vänner. Det är ju inget fel med kristna vänner. Det är ju fantastiskt med kristna vänner. Men om vi skulle ta bort alla dina kristna vänner från ditt liv, så måste du ställa dig frågan, skulle jag fortfarande vara en kristen? Och det säger lite om grann om vart du är rotad. Ibland så kan man vara rotad i att det är så bra lovsång, så det är därför man kommer till kyrkan. En sak jag lärde mig på Filippinerna, att det inte behövs bra lovsång för att man ska kunna ha en kyrka och kunna möta Gud. För att vara ärlig, jag hoppas det inte är någon från Filippinerna här, men för att vara ärlig så är de ganska kassa på att sjunga. Men de sjunger mer, de sjunger väldigt gärna, alla sjunger, men och så har de karaoke-maskiner överallt. Så klockan 5 på morgonen så kan du vakna av att grannen där, han spelar karaoke för fullt. Och grannen där, han håller på att slaga på någon Creedence rockskiva. Och de där, de har någon ABBA, Mamma Mia igång. Det är liksom så här, va? Men det behövs inte för att faktiskt ha ett kristet liv. Det är ju lite chockerande för oss, va? Liksom Sverige, tänkte jag säga, Skandinavien. Att man faktiskt inte behöver ett bra lovsångsteam för att kunna möta Gud. Men det är väldigt lätt att vi blir rotade i det. Men lovsången var dålig i den kyrkan. Vi går till en annan istället. Eller här var det inte så mycket party. Här var de lite dåliga. De spelade lite fel och sådär. Det finns massa saker som vi kan vara rotade i som är runt omkring Jesus. Men som inte är, alltså att vi inte är rotade i honom. Och det tror jag är jätteviktigt. Kolosserbrevet 2:7 säger så här. 2:6-7. Liksom ni tog emot Kristus Jesus som Herren, så lev i honom och låt er rotas och uppbyggas i honom och befästas i tron i enlighet med den undervisning ni fått och överflöda i tacksägelse. Se till, vi tar vers 8 också, se till att ingen rövar bort er med sin tomma och bedrägliga filosofi byggd på mänskliga traditioner och stadgar och inte på Kristus. Vad bygger vi våra liv på? Det är jätteviktigt att det får vara på relationen med Jesus. Att det är han som får vara den vi, han, som vi är rotade i och som vi står stadigt i. Att verkligen, det står så här i Johannes 17:3. Att detta är det eviga livet. Att de känner dig, den enda levande guden, och den som du har sänt, Jesus Kristus. Så det eviga livet handlar om att känna Gud. Att känna Jesus. Många, men att känna, det är inte samma sak som att känna till. Om jag kan hela Bibeln så är det inte säkert att jag känner författaren eller den som det handlar om för det. Visste ni att han som har världsmästerskapet i alltså att komma ihåg Bibeln, alltså kunna memorera bibelverser, och rabbla dem bara. Han som kan mest, han är ateist. Så det säger ju lite grann. Det är inte det handlar om i första hand. Sen är det ju naturligtvis bra. Men att verkligen känna honom. Det är inte bara att tro på honom. Det är inte bara att känna till om honom. Och det är inte ens att du en gång har mött honom. Det är jätteviktigt att du får möta Jesus. Men det är inte att du en gång har gjort det, utan att du varje dag får leva i en relation med honom. Att du får lära känna vem han är. Hans personlighet. Inte bara vad han har gjort för dig, även om det är jätteviktigt. För i det han har gjort för dig så uppenbarar Gud sig själv och sitt hjärta. Det är jätteviktigt. Men att du också, vem han är. För Gud har en personlighet. Han är liksom inte bara någon så här, may the force be with you, liksom någon slags grej som flyter omkring upp i rymden på något mål. Utan han är ju en person. Och att verkligen lära känna honom, det är där livet med honom finns. Det är där det spännande kristna livet finns. Det är där skatten, ni vet det finns en liknelse i Bibeln om en man som hittar en skatt i en åker. Har ni hört den? Det är också i Matteus 13. Och jag tror att för många kristna så går vi omkring bara i liksom den här kristna åkern och har tråkigt. Därför att vi inte hittat skatten. Vi har inte hittat vem det egentligen handlar om och vem han är för oss. Vi går bara omkring där. Gudstjänster, det känns som att gå omkring i en åker liksom. Bla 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 så här. Men att verkligen hitta skatten som är Jesus och vem han är. Och jag är lite förundrad. I Johannes 14
så säger en lärjunge, Filippos heter han. Han har varit tillsammans med Jesus i mellan tre och ett halvt år vid den här tidpunkten. Jesus ska liksom hålla sitt sista avskedstal och sen ska han instifta nattvarden och gå och hänga sig på ett kors, tänkte jag säga. Men det skulle han ju inte göra, det var ju andra som gjorde det. Men ungefär tre och ett halvt år har den här Filippos och lärjungarna varit tillsammans med Jesus. Och så säger Filippos, visa oss fadern Jesus, det är nog för oss. Och då säger Jesus någonting som jag tycker är anmärkningsvärt. Så länge har jag varit hos dig, Filippos. Men ändå så känner du mig inte. Och tyvärr tror jag att det är en del kristna som kanske har gått längre än 3,5 år med Jesus. Som han också ställer den frågan till. Jag har varit hos dig så länge, gått vid din sida.